Inslaget presenteras av Asics, Löplabbet och Marathon.se. Oftast räcker det med att dricka före eller efter träningspasset. Men är man ute längre än en timme så kan det finnas anledning att fylla på med något. Har du inte någon bra bäck eller bensinmack längs rundan så vill du kanske ha med dig lite vatten eller någon annan dryck. Här är några olika lösningar. Då ska vi titta på några smarta lösningar hur man får med sig vätska på passet. Här har vi ett vätskebälte som är elastiskt med fem små flaskor. Man fördelar ut tyngden jämnare över kroppen och just att det är elastiskt gör att det följer med kroppens vibrationer när man springer så känns det inte så klumpigt. En smart ficka fram för att få med sig lite extra kanske gel, energi eller en mobiltelefon. Här har vi ett bälte som är också elastiskt och det har lite större flaskor. Det är lätt att få i och ur. Hällorna är lite styvare så här så att det är lätt att stoppa tillbaka dem som ens man rör sig. En bra ficka bak för att ha med sig lite grejer. Och här sitter flaskorna på ryggen och det känns ganska behagligt. Det följer med kroppen bra. Här har vi en variant av bälte där du har en flaska bak, man kan ha en lite större flaska. Lätt att få i ur, man har satt den lite snett bak till för att lättare komma åt den och den sitter bättre då. Man har lite större fickor för att få med sig lite mer grejer, lite bredare bälte just för att fördela tyngden bra och det är lite elastiskt fram. Den här typen av bälte är bra för de som vill ha med sig lite mer vätska, man kan ju ta en lite större flaska. Vill man få med sig mycket vätska på löppasset så är det lämpligt att välja en ryggsäck. Här har vi en smidig variant med ett fack bak till där man kan stoppa i en vätskeblåsa. Man väljer hur man köper den med eller utan. Men den är riktigt smart. Just den här varianten har man också tajtat till lite fram till här. Där man har drar ihop den så sitter den lite bättre. Slangen kommer fram här och det är lätt att få i sig vätskan. Ja, en bra för den som sagt springer riktigt långa pass och med så mycket. Inslaget presenteras av Asics, Löplabbet och Marathon.se.